ska börja med att ta ut dem här. För jag orkar inte springa runt med den här på huvudet. Jag ska göra te i min nya mugg som jag köpte igår. Ska jag släppa ut den rampan? Nu kör vi en snabbis till Biltema. Hela taket här är på plats nu och det som är kvar är ju liksom att fixa till det här som hänger ner här över. Klippa till det lite och så att det liksom inte hänger så. Jag kan inte göra så jättemycket mot utsidan där. Det får ju liksom, det får se ut som det gör. Allt är målat i alla fall så det ska bara få torka. Jag ska äta upp min lunch och fixa en liten matsäck som jag kan ha med mig till stranden. Vi lämnar smörgåsen fram till dig. Mm, tack. Klockan är lite efter 5 nu. Så jag tänkte faktiskt att jag ska köra hem. Det börjar bli riktigt mulet nu också. Alltså det blåser så sjukt mycket idag. Igår var det liksom helt vindstilla. Men idag är det typ full storm. Så att det är ganska kallt i vinden. Men det har ju varit sol och det är väldigt varmt idag. Så det var ju bara skönt liksom att det blåste så mycket det svalkade. Det har varit jätteskönt att vara på stranden. Det hade ju varit helt olidligt varmt hemma. Men nu när liksom så här solen har gått i moln ganska mycket så börjar det bli lite kallt. Jag har hunnit komma långt på min bok i alla fall. Jag har typ så här 200 sidor kvar nu av 500 någonting. Så ganska bra framgång. Hej! Hej! Ja, jag ska faktiskt börja ta upp en del av utemöblerna och börja sätta ut på balkongen. För nu är det ju liksom färdigt där och det har torkat ganska bra. Så att jag kan börja fixa med dem. För det kommer ju också ta sin lilla tid.
Alltså jag typ så här hunnit glömma bort hur de här ens satt ihop. Men jag tror att det ska vara alltså två till sådana här som ska stå på dem och sen den ovanpå dem. Men jag är inte helt säker. Jag vet bara att det där är ovansidan. Jag behöver göra en ny batch med overnight oats. Jag åt den sista matlådan i morse. Vårt ena köksskåp gick sönder för några dagar sedan. Så jag behöver fälla med det är det. Så imorgon så ska de komma och fixa till det. Jag hatar att ha folk över när så här lägenheten är full kaos. Den största anledningen till att typ ingen har fått komma hem till oss det här året typ. För först så var det ju kaos i vår förra lägenhet för att vi skulle flytta. Och sen när vi flyttade hit här så har vi liksom haft kaos sen vi flyttade in i mitten av maj. Och det kommer att vara kaos här ett litet tag till. Det kommer ju ta lite tid att fixa utomöblerna också. Men när det är klart så kommer det ju vara plats i källaren. Och då ska vi bara ner alla grejer. Men sen är det fortfarande saker här som liksom är jobbiga. Typ som jag hatar och jävla nätverkskablar som ligger genom hela hemmet. Men liksom, vad ska man göra? Så länge vi liksom inte så här har fått upp dem på väggen och så, eller i taket, så ligger de ju liksom där de ligger. Vi har fått någon så här trådlös grej vi ska testa också, som min fader hade hemma, så vi ska testa och se om det kanske fungerar. Och sen då försöka få upp det i taket så att det liksom inte ligger på golvet, för att det är verkligen så här i vägen överallt. Och vi kan inte stänga dörren till gamingrummet för att sladdarna går ju där igenom, nu går det inte att stänga dörren. Så det var så här pågående projekt överallt. Som så här en av grejerna måste slutföras innan nästa kan påbörjas och slutföras. Och de hänger liksom så här ihop med varandra jättemycket. Så oavsett hur mycket jag vill göra någonting av det så kan jag inte, för jag måste bli färdig med det andra först. Så jag hoppas att vädret är på min sida nu kommande veckan i alla fall. Jag vet att det ska regna på fredag, så jag hoppas att det är den enda dagen det regnar på och att det är uppehåll de andra dagarna så att jag kan måla där ute i alla fall och få fixat utemöblerna. För att det är ändå ganska snabbt gjort. Jag ska måla den här delen och sen så behöver jag typ såga till en annan del för att den är lite för stor. Och sen så behöver jag måla den också. Och sen är det färdigt. Så det är liksom, ja, kanske 4 dagars arbete. Inräknat allt målande liksom. Och sen efter det så är det liksom helt klart. Så jag hoppas verkligen att det kan vara lite uppehåll. Så att jag kan få färdigt det i alla fall. För att jag vill verkligen få ner skitet i källaren. För alltså jag är så trött på att ha flyttlåda överallt. Och sen så måste jag också försöka fixa situation till våra jackor. Få upp dem i hallen. Nej, jag vet inte riktigt hur fan jag ska lösa det. Vi har liksom inte riktigt plats till det. Och så måste jag fixa i sovrummet. För just nu så ligger det soppåsar. Över hela golvet. Och vissa har vi fått öppna för vi skulle ta vissa saker. Och så har vi typ så här. Siri har typ dragit ut kläderna ur påsarna. Hon tycker om att ligga på våra kläder. Och lagt ut dem på hela golvet. Och hon tycker om att ligga där och sova. Och liksom så här, vi pallar inte ta upp det. För liksom vi har ingenstans att lägga det. Så det är bara så här. Ja, ska jag flytta skiten från vänster sida av rummet till höger sida av rummet? Nej. Det är ingen mening med det, så det bara ligger där liksom. Jag måste få ordning på det också. Men problemet är att vi har liksom inte direkt någon förvaring till det. Men det får vi försöka lösa. Men sen så här, att börja måla om. För att jag ska ju måla alla väggar som är gröna. Ska jag måla vita
i olika etapper. Men jag vill liksom inte göra det nu. Nu vill jag så här försöka njuta av det fina vädret och kunna vara ute så mycket som möjligt. Så jag tycker mer att det är ett projekt för höst och vinter. När jag ändå måste vara inne hela tiden och inte kan göra något annat. Jag tycker det passar sig lite bättre att måla då. Alltså jag längtar massor till att jag ska gå och lägga på nu. För då ska jag få läsa boken igen. Jag hann komma långt nu när jag var på stranden. Och jag vill bara läsa färdigt den och börja på andra boken. Och sen är jag också så här extra taggad på att läsa för att jag vill bli färdig med den här serien så att jag kan börja läsa andra böcker. För att jag har flera böcker nu som jag vill läsa. Och jag har planer på att inom ganska snar framtid åka till GKs. Och jag har sett att de har flera av böckerna som jag vill ha där. Så jag tänkte att jag skulle passa på att köpa dem när jag är på GKs. Så efter den lilla trippen så kommer jag ju ha massa böcker här hemma som jag vill läsa. Och det kommer vara svårt att hålla sig ifrån dem. Så jag vill ändå så här läsa igenom den här serien snabbt så att jag kan börja på andra. Jag har lyckats virka 3 rader på temperaturfiltern så nu är jag liksom up to date med dagarna här. Jag tänker det är inte ens långt att jag försöker visa er för att det är så sjukt mörkt. Här är det bra med ljus i alla fall inne på toaletten. Jag behöver duscha av mig och så här, använda oljerengöring på hela kroppen för att få bort all SPF. Fast min oljerengöring till kroppen är slut. Och det suger. Det är ännu en sån sak som jag ska köpa när jag ska till GKs. Idag så kommer jag inte göra mina heatless curls. För att imorgon så ska jag bara sitta och redigera hela dagen. Jag ska måla lite på utemöblerna. Och sen på kvällen så ska vi till gymmet. Och sen efter det ska jag duscha och tvätta håret. Så det känns inte så lönt att fixa håret. Alltså mina myggbett börjar bli bättre nu. Jag är lite röd här fortfarande. Men det är typ inte så här. Alltså innan har det varit så här, typ som en skorpa. Eller jag vet inte vad. Men det har typ börjat försvinna nu. Samma sak med dem på ryggen. Men sen så har jag fått nya myggbett på andra ställen. Så det bara liksom fortsätter. Just det. Jag ville fråga er om det finns någonting speciellt som ni skulle vilja se på min kanal. Om det är någon, ja, vad som helst. Vad ni skulle vilja se. Jag har ju den sjukaste utväxten någonsin på mina naglar. Alltså ni ser. Det ser ut som jag har så här naglar ovanpå mina naglar. Men jag ska fixa dem på fredag. För det ska regna då. Så då tänkte jag att jag ska fixa mina naglar. Så ska jag spela in det. Så att ni får se den designen. Och sen så ska jag även spela in lite andra shorts. Jag ska bland annat klippa mitt hår. Så det kommer ni få se. Och det kommer ta hela dagen. Det tar lite tid att göra naglarna. Det känns så sjukt att de liksom håller så himla bra. För så här när jag började göra naglar. Och liksom ett ganska bra tag. Så alltså de höll inte. För 5 år. De ramlade av så himla lätt. Nu håller de så jävla bra. Nu gör jag ju inte lika mycket handarbete. Alltså så här, om jag hade haft några av de jobben jag har haft innan. Så hade jag liksom inte kunnat ha såna här naglar. Det hade liksom varit alldeles för mycket i vägen. Och det hade inte funkat med arbetet. Så det är liksom så här en stor anledning till att de inte hörs jättebra. Men liksom så här, även när jag gjorde naglar och alltså så här, bara gjorde så här vardagssysslor så kunde de liksom gå av bara för att jag typ diskade. Och nu sitter de verkligen som berget. Jag har liksom inte så här behövt laga en endaste nagel
på hur länge som helst. Den enda gången jag så här har liksom behövt bygga upp dem igen, det har varit när jag gjorde dem korta när vi skulle flytta. Och så ville jag ha dem lite längre efteråt. Annars har jag liksom bara så här filat ner och bara byggt upp formen. Men anledningen till att de håller så himla bra nu, det är typ två anledningar. Ett, alltså jag har blivit så mycket bättre på att preppa naglarna. Jag är mycket mer noggrann med att jag så här filar bort hud från naglen och att jag fixar mina nagelband och så här verkligen preppar naglen till 100 med min elfil. Och sen också något som har gjort så himla stor skillnad, det är att jag så här missbrukar aceton. Jag tar sjukt mycket aceton. Jag har verkligen så här torkar ut min naturliga nagel. För att jag har, naturligt har jag väldigt feta naglar. Nageln får ju absolut inte vara fet när man ska bygga på den, för att då kommer man inte hålla. Så jag så här verkligen gnuggar in aceton flera gånger för att torka ut naglen helt. Och sen då kör min gelrutin, som jag egentligen kört hela tiden. Jag kör en typ primer och sen så kör jag typ en primer gel och sen så bygger jag ovanpå det. Men typ så här primern gör inte så stor skillnad egentligen, för att det var samma produkter som jag använde innan när mina naglar inte höll så bra. Det här är kanske skittråkigt att lyssna på om man inte bryr sig om naglar. Men skitsamma. Så det är liksom inte själva produkterna som har gjort en skillnad, utan det är faktiskt själva prepprutinen som har gjort jättestor skillnad. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra för design på naglarna denna gång. Jag har typ kanske bestämt mig för typ fransk manikyr fast med typ lila istället. Ljuslila istället för vitt. Och sen typ någon chrome ovanpå på hela nageln som typ skiftar i lila eller någonting. Men jag har inte bestämt mig än. Det är lite... Jag har skjutit upp på att fixa mina naglar. Egentligen för att jag inte direkt har haft tid. Men sen också för att jag inte så här har kunnat komma fram till någon design jag har velat göra. Så jag har bara så här skjutit upp på det för att jag inte så här känt inspiration till någonting. Men jag tror att jag ska göra så. Och nu måste jag verkligen fixa dem. För att nu har det gått alldeles för lång tid. Alltså om jag låter det gå ännu mer så kommer jag typ så här bryta någon nagel bara för att formen liksom är off. Och det blir väldigt mycket... Alltså formen, när formen inte är rätt så är det mycket lättare att bryta nageln. För att då är det inte så här gel som liksom gör nageln starkare på rätt ställe. Så jag måste fixa dem. Men jag tror att jag ska göra den designen. Men vi får se. Jag kanske ångrar mig på fredag. Men ja, man vet aldrig. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi nästa. Hejdå!